Oj. Nu har jag inte mycket glasögon kvar. Nej, nu ska du ligga still. Här, ligg still. Vem är det som är ju det? Det är rosa. Så sa jag till Per, ligg still. Så jag får hämta kameran. Har du håll i öronen, Per? Kan du få det? Åh gud, vad är brutalt. Jajamän. Nu sitter väl han på. Ja, omarkerad var det på ryggen. Nej men gud vad gulligt. Han väntar på maten. Jag ser ingenting. Skulle jag bara ha en spegel och ta kort. Hoppar han ner förstås. Ja. Nej, jag går inte med. Tar du av dig glasögonen? Varför? Vad är det här då? Nu är rosa. Du är glad spelering. Nej, inte halsbandet. Jag kan faktiskt bita av. Vilka är de har? Rosa och röd. Ni biter mig i strupen till och med. Ja, du var busig du med. Men du var värst. Ja, du var värst. Pirayan, var du värst. Någonstans. Han har en grön också. Ligg still Per, det är roligt. Ja just det, ligg still. Får jag någon upp på här? Det är röd hane. Jävel vad det är brutalt. Så är det nu. Han gör så hem med munnen. Ja, han är riktigt piraj. Vem är du då? Han är jävel vad det blir. Varför byter du med tröjan istället för leksaker? Jag tror min tröja De fattar inte. Nej, de fattar inte var piper kommer ifrån. Det gör Jag förstår liksom inte bara. Där Vad var det? Det var gul. Ja, det är nog du är mest framåt av tikarna nu faktiskt. Kom. Man måste kissa på blåa. Grön eller röd glussar på bra. Det var gott. Du lilla gulfölja, gå och ät. Du har humsår. Du måste äta. Han är helt egen här istället. Oj. Jag är inte säker att man vill äta på egen tallrik. Jag borde ha sällskap i matbordet. Ja. Det är roligare så. Nu var de hungriga. Var lite gott. Jag tror att det är gul som nyser hela tiden har gjort. Jaså? Jag blandar mig i flytta djur här. Ja, visst. Du kan flytta med det. Sött det låter. Smask. Jag vill hellre på den här tallriken. Så ja. Det var faktiskt hungrig hela dagen. Det är jättegott men vi har mer mat, okej. Så kollar de upp lite då och säger. Jag kan inte äta mycket de vill. Får de inte det än? Nej, jag ger dem ju vad är det vi ger dem nu? För länge de vill ha det. Det är väl bara bra att de äter. Ja, men inte för mycket. Men det är ingen risk med de här för de äter inte för mycket. Nej, jag ser vad nöjd. Jag drar in lite här. Gå tillbaka och äta.